Roger Forsberg, ni kommer hem med en poäng borta mot Huddinge. Vad säger du om matchen? Ja, en jämn historia, men en bra match från vår sida och mot ett skickligt lag. Va? Och, det var väl en match som hade egentligen allt, kan man säga. Va? Det var bra målvaktsspel, det var bra försvarsspel, det var mycket målchanser fast det blir bara 1-1 i full tid. Va? Och, på tavlan, om inte målvakterna har spelat så bra som de har gjort, hade det lika gärna kunnat stått 4-4. Och sen, om bägge lagen har haft kanske lite mer kvalitet i avslutningsfasen emellanåt, så har det blivit säkert fler mål också. Va? Men jag tycker under förutsättningarna med lite skavt lag på forwardsidan, så tycker jag vi gör en väldigt bra bortamatch. Och vi kan mycket väl vinna den i full tid, va? Men samtidigt så måste man också vara så nykter som man också ser att vi kan gå, man kan ha 0 poäng också en sån här match, va? Så att nu blev det igen och förlust på straffar, det är lite surt igen, va? Att vi inte lyckas ta de där extra poängerna, va? Men det är straffar i straffar, va? De var vassare än oss där, speciellt en av deras killar var väldigt skicklig på det, va? Så att en poäng, viktig poäng att bygga vidare på, spelmässigt väldigt nöjd. Om vi då blickar vidare, Tranås väntar, är det lördag eller söndag? Är det lördag, va? Ja, lördag. Ny tuff motståndare, vad har du sett när du videotittar på dem? Ja, men Tranås har vi ju bra koll på sin grundserien också. Va? Det är ju, de jobbar hårt, det är ett hårt jobbande lag och ja, med ingredienser och spets i sitt lag också, va? Och så vidare. Ett bra division 1-lag och en svår motståndare som väntar. Vi ska ju upp och spela borta igen här nu, va? Nu har vi gjort bort de här tuffare bortamatcherna här efter Tranås här, va? Så nu vänder det tillbaka till vår fördel för om vi pratar resmässigt och träningsmässigt, så blir det bättre när man vänder tillbaka här nu andra halvan av serien efter Visby, va? Så att har vi gjort bort alla de här långa nattresorna och träningsvardagen blir också bättre då. Vad behöver ni göra för att vinna mot Tranås? Ja, alltså spelar vi som igår. Försvarsspelet är ju bländande. Boxplay är ju strålande, va? Och börjar vi där och sen kan vi bocka dit några fler puckar och kanske få in lite... Vi hade ju 4 forwards borta igår efter 10 minuter. Va? Så att få in lite fler spelare i den spelfasen som kan bocka dit lite puckar åt oss. Så finns ju chansen att vi vinner 3 poäng. Alltså den är stor då att vi går av segern, avgår med segern, va? Men bygga vidare på det här och titta till matchen igår och förfina saker så kan det bli bra. Hur gick det för Felix som fick bryta? Ja, han fick ju syn massa stygn naturligtvis i tinningen och i ögat och det är väl aldrig bra att få en smäll i skallen, utan vi får väl se idag helt enkelt hur han mår. Han vilar idag eller? Ja, han var ganska pigg igår kväll, fyra, fem i morse när vi kom hem. Så var han väl ganska pigg, va? Men vi får väl se vilken skick han är idag när han kommer. Vi säger stort lycka till, hoppas ni kommer hem med 3 poäng från Tranås. Ja, vi går på det. Tack.